Det jag ska berätta nu är otroligt intressant och jag tror på detta fullt ut alltså. Men innan vi drar igång allting så hoppas jag att ni gillar videon, att ni prenumererar så att ni inte missar när vi lägger upp nya videos. Vi håller på med en julserie just nu som kommer pö ända fram till jul, så det vill ni inte missa. Är det så att ni också har upplevt något sånt här, om ni inte tror på det eller om ni tror på det eller har någonting annat att berätta, så tycker jag det är jätteintressant att läsa om. Tycker det är jätteintressant att prata om och allting som har med det att göra. Så att kommentera. Glöm inte att kommentera, för jag vill jättegärna veta om ni också har gått någon utbildning, om ni har sett något eller hört något eller upplevt något. Okej? Okay? Så drar vi igång detta. Tjena, välkommen tillbaka till en helt ny video. Hoppas allting är jättebra med er. Här är det skitbra faktiskt. Jag har haft riktigt bra veckor nu, eller riktigt bra vecka i alla fall. Så att jag är rätt så på topp, eller vad man ska säga. Så jag känner mig väldigt glad och nöjd och lycklig, och det känns skitskönt, riktigt skönt. Som ni såg på titeln idag så ska jag prata om väldigt intressanta saker, alltså någonting som jag är väldigt intresserad av, som jag har lagt ner mycket tid på också. Jag ska prata om andar. Jag vet att det står spöken, det är för att folk söker mer på spöken än vad de söker på andar, men jag tycker ju inte att andar är ju inte spöken, utan andar är andar. Så jag ska prata om just andar och det mediala. Och det är ju som jag sa någonting som jag själv har upplevt väldigt mycket. Jag har sett att många youtubers gör. Helene Torsgården ringde till medium. Cammy har gått och pratat med ett medium och fått tarotläsning. Jocke Jonna har gjort väldigt mycket spökvideos på ett spökvideos på ett sånt sätt som just det där har jag lite svårt att tro på. Att man skulle få så mycket utslag i apparater och grejer. Utan jag tror mer att det mediala är själ och hjärta, alltså att man får liksom kontakt med någonting högre, eller vad man ska säga. Och det låter väldigt konstigt för många. Och är det så att du inte tror på detta, så varsågod. Är det så att du tror på detta, så då ska du få höra något spännande. Och jag tror fullt ut på sånt här. Jag är väldigt medial av mig. Jag kan inte säga att jag har någon kontakt med någonting just nu. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle ha en storytime idag om mina mediala upplevelser, eller vad man ska säga. Först och främst så har det börjat när jag var yngre, när vi bodde på en stor gård som låg uppe vid Västersjön utanför Järna. Där jag växte upp så gick vår hund bort, eller då han fick avlevas rättare sagt. Därefter så tyckte jag ofta att jag såg han ligga ut framför kaminen, och fastän han inte var där då såklart. Sen var jag alltid intresserad av just sånt här medialt och så här ända sedan jag var liten. Men när vi flyttade ifrån den här gården och flyttade till Stidsvik, till när min mamma träffade en ny kille, så flyttade vi dit till ett litet hus. Och jag hade rummet på vinden, alltså en litet, de inredde en liten vind till mig, så det var så här lågt i tak och litet och ett litet fönster ut på taket, typ för det var en sån här takterrass utanför så. Och där kände jag väldigt mycket, tyckte det var jätteobehagligt att gå på toa på natten. Jag tyckte det var jätteobehagligt att gå ut för trappan, jag kände alltid mig jagad. När jag gick och la mig där så hade jag alltid radion igång och lyssnade på musik på radiokanal. Som stängde av sig själv efter en viss tid. Väldigt ofta så vaknade jag på natten av att den bara typ så här brusade. Jättehögt. Så bara vaknade helt livrädd. Bara försökte stänga av den, gick inte. Och jättekonstigt, för sen var det radio igen när nästa kväll jag startade den. Och en gång höll jag på att somna. Jag låg jätte... Jag var liksom alldeles så här på gränsen till att somna. Så bara fick jag sån här känsla av att någon satt i min säng över mig och tittade på mig. Alltså det var verkligen, det var så verkligt, så det kändes som att det var någon som tittade på mig. Så jag tittade upp så här, jag låg liksom på sidan och så tittade upp över axeln. Och så känner jag honom klappa mig på kinden. Och det är så otroligt verkligt när jag tänker på det. Det var verkligen någon som tog och klappade mig på kinden så här. Och jag vet att folk bara, det är inte sant. Men jo, jag kände det, jag kände handen. Det är sant. Det är liksom så här, fastän att det hände så blev jag inte rädd, utan jag fick mer en så här lugn känsla, om man ska säga. Så där hände väldigt mycket konstiga saker, jag kände mig alltid iakttagen så här i rummet. Sen så flyttade vi till Östra och bodde i ett stort hus där, gammal så här konditori eller bageri eller vad det här varit. Ja, alltså där hade väl inte jag direkt några upplevelser så, mer än när jag och Pontus. Jag hade väl att Pontus var med idag, men jag fick spela in detta när inte han var med. I alla fall, jag och Pontus, vi skulle passa min lillebror, han var typ 2,5-3 eller något sånt där. Så hade vi gått och lagt han, då var liksom huset stort, man går upp och in på övervåningen, så är det liksom rum in så här bortåt. Och längst inne är vad deras min mamma sovrum då, och där hade vi lagt honom i deras säng. Så hörde vi nerifrån och så tittade TV att han pratade. Vad pratade han med? Så vi gick ut för trappan, vi typ kikade in i rummet, så satt han upp på knä och tittade in i väggen. Så Pons bara, vad gör du Joakim? Så han bara, pratar med spökena. Okej, ska du inte sova? Jo. Och så la han sig ner och somnade. Bara sådär.
Så det liksom var mer han som hade så här lite utlevelser där. Och vi såg ju att han hade såklart med skitspännande. Så jag blev bara mer och mer intresserad av sånt här. Och sen när vi bodde i vår lägenhet, när Millan hon var liten, så började jag med mamma på en medial kurs. Och gick på öppet sinne, tror jag det hette. Ja, du måste, jag tror det hette det. I Bjuv eller utanför Bjuv. Så vi var där en gång varannan vecka, tror jag det var, eller sånt här. Och där hade man ju allt möjligt med alltså tarotläggning, man hade avläsning, vi tog med saker man skulle läsa av i brev och så här. Och under tiden jag gick där så flyttade vi också till Aggarp, till huset där. Alltså på den här utbildningen så hände ju väldigt mycket, jag kommer till det. Men när vi flyttade till Aggarp så började hända grejer. För det där huset, det var en tant som hade ägt det innan oss. Vi köpte det när hon gick bort. Alltså hon var så förälskad i det huset så att hon vägrade sälja. Det stod alltså tomt i 8 år innan vi köpte det för att hon vägrade sälja det. Hon sa, någon dag ska jag komma hem igen. Men hon kom ju aldrig hem för hon satt ju på hem i rullstol i 8 år. Så när hon dog så sålde de huset. Och då det är liksom som gjort för att hon ska komma tillbaka till huset. För någon gång skulle hon ju komma hem. Så att hon, jag tror ju att hon var där, Asta som hon hette. Jag tror att hon var i det huset, för där hände grejer. Men inte bara det, jag tror även att Millan hade en kompis där. När vi gick på den här utbildningen då, Pontus han har en bästa vän som tog livet av sig när de var, vad kan de vara, 16? Eller något sånt, 16-17. Alltså något år innan vi träffades bara, tog han livet av sig och hoppade framför tåg. Så jag ville, hade ju alltid liksom, när jag gick den här utbildningen, jag bara, jag vill verkligen få kontakt med honom. Och jag tog till och med Pontus på någon sån här seans och jag hoppades verkligen han skulle komma igenom. Jag försökte själv få kontakt med han, men fick aldrig det. Men när jag gick utbildningen så var det en som fick kontakt med min farbror och berättade alltså hur han dog och alltså inte i detalj vad som hände så, men alltså mycket likheter och då att jag skulle hälsa olika saker till min familj. De har ju svårt att tro på sånt, speciellt min pappa. Så det var svårt att förmedla det här. Men jag tror i alla fall att det var han de fick kontakt med där. Jag själv fick också kontakt med henne. Det var så otroligt jäkla verkligt. Så att jag är helt 100% säker på att det var en man jag pratade med. Jag hade andekontakt den kvällen. Vi skulle sitta två och två. Jag satt med ett annat medium som var nästan färdigt. Färdigutbildad medium då. Och det tog lång tid. Jag vet att jag alltid, om jag försöker få kontakt så måste jag sätta huvudet på sidan. Jag satt länge och bara liksom försökte så här och slappna av och bort med tankar och bara hallå, så här, få kontakt. Och helt plötsligt bara ploppade upp en man framför huvudet mig. Det är så svårt att beskriva. För han var inte här. Och han var liksom inte i tanken. Utan det var precis som han var så här mellan ögonen och hjärnan. Alltså det är jättesvårt. Fast som att jag såg han i mig fastän att han just såg han framför. Han stod där, jag kommer fortfarande ihåg att han hade lite halvt långt hår så här. Som han hade lite typ 40 plusare hade när jag var mindre. Lite så här halvlångt så, mittben eller något. Och så hade han en jakttröja, eller jobbtröja eller så här. Med såna lappar på axlar och armbågar. Som var typ grön eller något sånt. Och så stod han och smilade lite så. Och så fick jag liksom till mig att han hade jobbat så här kroppsligt. Han hade gått bort. Jag kommer inte exakt ihåg allt så han. När han hade gått bort av någon orsak då. Så frågade jag han vad han hade för familj. Och då hade han. Då var liksom så här. Precis som ploppade upp en fru och en son. En son i kanske 6-årsåldern. Och frun i kanske 35 eller något sånt där. Och när jag berättade för hon jag satt med då. Så hon bara, jag känner igen allt. Va? Så jag fattade inte det själv. Och jag bara shit. Tänk att det verkligen, hon kände igen, hon sa jag vet vem det är. Men hon kunde inte berätta mer om att vi skulle ha andekontakt fler gånger. Så ifall hon avslöjade så kunde inte jag, då visste jag ju mer om honom ifall han skulle komma tillbaka. Så det var alltså riktigt jäkla coolt. Det är ju så här, man, alltså det är väldigt många som inte tror på sånt här. Det är väldigt många som inte vill lyssna. Det är väldigt många som dumförklarar och som kommer med anledningar till varför det är som det är. Jag har upplevt så mycket så att jag tror på det fullt ut. Pontus var inte troende när det gäller sånt för, men han har också upplevt så mycket så att han tror också på det nu. Kanske inte så intensivt som jag, men han tror på det. Och därför hade det varit roligt att ha med han i den här videon, men jag kanske kan få till att han är med i nästa. För att han har också några saker han skulle kunna berätta. Men jag tänkte att vi skulle ta några specifika händelser från när vi bodde i Aggarp. För det hände väldigt mycket med oss alla. Men upplevelse 1. Vi satt i soffan med Kalle och Emma. Vi hade hundarna på golvet och satt och kollade på TV. Vi brukade alltid köra skräckiskvällar typ så att vi träffades och när vi hade lagt barnen så kollade vi skräckisar riktigt så här läskiga. Och så satt vi där mitt uppe i en skräckfilm så börjar deras hund Tiara att morra på någonting vid högtalaren.
Vi bara, vad fan är detta? Vad morrar hon på? Och så var Morelli så här, för att man har kollat skräckis. Så tittar hon uppåt i hörnan i taket och liksom gick lite närmare. Ni vet som när hunden ska nosa. Alltså de typ. Och sen blev hon rädd, så ryggar hon. Och så gick hon närmare igen och nosa. Så bara, morrar hon igen. Och så ryggar hon och blev rädd. Det var liksom precis som om det hade satt något där och tittade på henne och liksom skrämde henne så. Hon slutade när vi såg till henne. Så alla vi bara, oh my god, här är någonting i rummet nu. Alltså hundar är ju så här, de ser ju mycket mer än vad vi ser. Precis som barn. Där kommer vi in till händelse 2. Millan, när hon var liten, så började hon på dagis. Och en dag när jag hämtade henne på dagis och vi kör hem, sa hon, jag träffade en pojke idag på dagis. Och jag bara, jaha, ja, vad hette han då? Ja, han heter Oliver och han är död. Vad? Okej, okay, och i och med att jag alltså, höll på mycket med sånt här så skulle jag aldrig säga till ett barn att nej, lägg av och säga sånt, det är inte sant. Utan jag bara, man ställer liksom så här frågor utan att försöka leda henne någonstans. Men så jag bara, jaha, okej, hur dog han då? Så sa hon typ att han dog, jag kommer inte riktigt ihåg, men jag tror det var typ att han dog när hans mamma hade hämtat honom. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men här Oliver i alla fall, han hängde kvar sen. För att när väl Millan hade träffat han där, och hon förklarade vad han hade på sig, att det var han var, alltså, levt för länge sen, att han hade typ basker eller någon keps, och han hade långa byxor och en t-shirt eller något sånt där. Så bara okej, okay, jaja. Men det var inte mer med det, för jag skulle aldrig säga till henne att sluta tro på det eller sluta, det är inte sant, utan man väntar och ser vad det tar sig. Och det var ofta när jag gick och la henne på kvällarna där som hon sa liksom att Oliver var där. Och sen att hon tyckte det var läskigt för att det såg ut som att det stod något vid garderoben. Det tror jag inte var Oliver, jag tror det var Asta som stod där inne med henne. För att jag kände, det var alltid någon så här slags obehaglig aktivitet i hennes rum. Det var precis som det inte tillhörde huset. Och vi fick reda på sen att det var Astas sovrum. Så att hon sov i detta rummet. Och det var därför jag tror att det var kanske henne extra kärt. Och det var därför vi kände den här känslan av att det var lite kallt att gå in där. Det blev liksom aldrig riktigt varmt i det rummet eller jag vet inte. Millan kände sig dock aldrig rädd där som hon kan göra nu när vi flyttar till detta huset. Hon kände sig aldrig rädd för att sova i det rummet. Så därför så var det ju ändå skönt för den sakens skull. Men här Oliver i alla fall. Där kommer vi till händelse 3. Det var en kväll när vi hade Kenny och Margit hemma. Det är det som är det sjuka. Att alla grejer, det är inte så att det har hänt när vi bara var själva. Utan det har hänt när vi har haft kompisar hemma också. Vi hade Kenny och Margit hemma. Satt och kollade tv och umgick så här. Millan hade gått och lagt sig. Så hörde vi att hon gnydde lite. Så Ponsan gick upp och kollade henne. Gick fram till sängen, bäddade om henne så här och gick ner igen. Och han bara, nej hon sover. Okej, okay, ja, då gnällde hon väl i sömnen då. Gick kanske några minuter. Så hörde vi hur det sprang över ovanvåningen och jag bara, är hon uppe och springer nu? Så jag gick bort till trappan, ställde mig och tittade upp och så bara, Millan! Så bara, ingen svara. Millan! Ingen svara, bara, hej, okej. Okay. Så jag gick och satte mig i soffan igen och då hör vi allihopa hur fotstegen springer tillbaka. In på hennes rum, tydligt alltså. Sådana snabba barnsteg över hela ovanvåningen. Vi satt liksom under där det sprang, eller vad ska jag säga, under där. Där rummet var på omgången. Sprang in i sovrummet igen. Så jag bara, Maggan du får följa med mig. Så vi gick upp, jag och Maggan gick in på Millans rum. Då låg hon och sov djupt. Men bredvid sängen hade hon en stol med en dyna som var lite lös. Den här dynan låg på golvet så att jag trampade på den. Jag bara, konstigt, vad gör den där? Så jag la upp den på stolen igen och gick ner. Så sökte Pontus, var den dynan på golvet när du gick fram till sängen? Han bara, nej jag trampade inte på något. Jag bara, okej. Okay. Millan sov djupt, alltså nu vet jag att man hör när barn sover djupt, det liksom låter i halsen på dem. Så att jag är helt 100% säker att det är Oliver som satt i stolen vid henne, har sprungit ut så att han drog med sig dynan. Kolla nu ryser jag alltså. Åh, ja, detta är så spännande. Så sprungit tillbaka igen och Millan, alltså jag vet inte om han var där för att övervaka henne eller så här hålla koll eller ja, någonting sånt, men skitspännande i alla fall. Så det hörde till med Kenny och Margit, för de var där. Precis som Kalle och Emma var där när hunden var morra. Och där kommer vi till upplevelse 4, för det är inte bara de som har varit med och upplevt saker i det huset, utan det är även min mamma. Vi hade lite folk hemma, Millan låg och sov, mamma var där, mamma hon gick liksom utifrån och in tror jag det var. Så ser hon när det kommer ett barn springande med typ en vit nattlinne, sprang runt förbi henne och in i vårt sovrum. Så hon bara, men Millan vad gör du uppe och springer? Så hon gick efter, öppnade dörren in till vårt sovrum och där var en grind som var stängd. Så det bara typ, hon såg något barn som sprang runt, kolla när det är så igen! Åh, herregud. Detta är så jävla häftigt. Hon såg så där barnen springa in, trodde det var Millan som hade sprungit ner uppifrån och skulle in och sova i vår sovrum. Men när hon kom in var det ingen. Plus att det var liksom stängt. Hon har också varit jätteintresserad av detta. Hon gick med mig på den här utbildningen. Men hon har aldrig sett någonting innan det. Så hon var helt så här.
skärran. Hon har sett, hon bara, jag såg verkligen någonting. Alltså, nu såg jag någonting på riktigt. Jag trodde det var Milan. Hon trodde verkligen det var Milan. För det var så verkligt. Och jag bara, va? Så det måste ju vara Oliver som var där och sprang igen. Han kanske gått och lagt sig med henne. Vilket leder oss till händelse 5. Det är alltså när vi hade haft en västernfest. Milla var inte hemma, det var barnfritt. Min kompis Sandra skulle sova hemma hos oss. Och hon skulle sova i Millans rum. En vecka efter hon hade sovit där så pratade med Milla om Oliver. Och jag bara, har inte Oliver varit här på länge nu? Så hon bara, nej, han kommer inte till mig längre. Jag bara, nej. Nej, han har inte varit här nu på ett tag. Va, okej. Okay. Ja, men det är konstigt, typ tänkte inte mer på det. Nästa gång jag träffar Sandra så berättar hon att hon hade glömt att berätta. På något lite medial så. Hon hade glömt att berätta att när hon sov där så hade hon sagt till Oliver att han skulle gå över till andra sidan för han behövde inte vara med Milla mer. Det visste inte vi, det visste inte Milla, och på något sätt så berättade ändå Milla att Oliver var inte kvar längre. Och sen fick vi reda på vad Sandra hade sagt till han. Alltså det är så jävla coolt. Jag tycker det är så häftigt. Sen dess så har vi inte, Milla har inte sagt någonting. Det har inte hänt någonting. Alltså det har varit helt tomt på Oliverfronten. Både synd och ändå skönt för Millans skull. Om det nu är så att han har varit med lite mycket och stört henne. Men det har även hänt fler saker som jag jättegärna berättar. Men för att inte denna videon ska bli alldeles för lång så tänkte jag att vi kör en del 2 av detta. Där jag pratar mer om det. Jag tycker det är sjukt intressant. Jag tycker det är jätteroligt att prata om. Är det så att ni har haft några upplevelser av detta? Kommentera. Skriv vad ni tycker. Tror ni inte på det? Fine. Tror ni på det? Ja, typ kommentera och berätta om ni har liksom upplevt något. Eller varför ni tror på det eller inte tror på det. Åsikterna är fria. Liksom. Man får tycka precis som man vill. Inget som är konstigt. I alla fall det här. För oss är inget konstigt faktiskt. Hoppas ni gillar den här videon. Glöm då inte att ni måste gilla, dela, prenumerera och sprida helt enkelt till alla. Så ses vi i nästa del. Ha det gott. Ciao.